Hoppas att du har blivit som en pappa för mig. Ska jag säga till pappa? Eller vill du göra det? Nej, men det är klart du ska säga det. Ja, du är din pappa. Jag var nog inte helt överens om det är så svårt. Helt okej det också. Men det gör min mamma väldigt glad. Förlåt. Får jag låna tändare av er? Ja. Du har inte fått någon glöm. Ja, okay. Frida. Fan, det är ju ni. Hej. Har ni varit här länge eller? Välkommen. Okej. Har ni hälsat? Nej. Ja, det här är Mia, min syrra. Frida. Och det här är Tim, hennes pojkvän. Hej. Frida, Elisabeths dotter. Ja, okej. Fan, vi ska inte säga det.